Hare Hare Krishna. Hur gör man med det här? Vad är det här, Erik? Det är lite för... Gillar du den här, eller? Det är typ bra, seriöst. Men vad är det för något? I don't know. Det är hemmabygge. Det är tänder från alla mickar dödat här i studion. Är det tillbakaslagen som blir skit, va? Ja, fan... Oj. Den här låter...